بعض يا زلمة، ما كان مجد النبي لها بو كان من زبي إلى سوز كم شلت مير emergency response لبل كام تهر. Och idag så tänker jag att vi ska prova på att köra som brandman. Jag trodde jag hade lagt upp en video på det, men det hade jag tydligen inte. Som så här, 1, 2, 3, 4. Bra. Ja, John. Men herregud. Vi tar på oss de här kläderna. För man kan ju ha sån här overall. Sånt här bara. Och sånt där. Men jag tycker det här är bra. Om man ska ha på utryckning, då är det bra att man alltid har det redo. Vi kan ha den här också. Why not? Sen kan man ju ta bort alla mina... Kolla, man kan ta bort... Ja, man kan ta bort hatten här. Men det vill inte jag ha. Men jag sätter på mig allt sånt här. Så... Och då, nu har jag alltid en ficklampa på mig. Så då har jag alltid ljus. Så nu har jag allt det här. Jag brukar inte använda det. Men vi ska köra med den här. Men herregud. Lilla vän. Ja, så kan man också göra. Nu är det Oscar igen. Oh my god. Så. Ja, men... ja. Du är smartbilen, det märker jag det. Jag vet inte hur bra ni hör. Alltså min mus är för bra. Jag tror att jag tar spånen här igen. Så, det var alltså. Ja, det, så kan det vara. Men nu får du, ska inte köra ut i det här. Utan... Oh my god. Jag tror jag ska bara... Så. Jag har blinkersen också. Alltså, när man svänger så då typ bromsar den här bilen. Det gillar jag inte med den. Men den kan komma upp i mycket, väldigt höga hastigheter. Men då... Oh, just, glömde stänga blinkersen. Men då så... Det är jättesvårt att stanna. Är det någon ablevel? Då kan jag väl göra så här. Tryck på T och så skriver jag yes. Jag kan inte... förlåt, jag ska inte köra mot rött. Stängmåldan. Ja, nu fick jag... För att jag patrullerar. Det var bra. Då så. Då blev det grönt. Då ska vi köra. Ja, som ni ser, den är jättesvår att stanna med. Vänta, vad har hänt här borta? Så får vi sätta på den här och då får vi köra mot rött. Så kan man göra, men det vill inte jag göra för jag är snäll. Okej, vi sätter på emergency. Så. Okej, vänta. Åh, oh, men damn. Medicinväskan. Jag behöver allt här. Allt. Och så min medicinväska där. Så måste jag bara upp här i. Parkerar. Ja. Someone needs heal? Nope. Snälla. Alltså det där ljudet. Ska se vad har hänt här då? Oj. Här är vägen avspärrad på grund av den här. Så här är en nödsituation. Så ska inte stå i vägen för räddningstjänsten, men här har det hänt något. Jag tror att vi avlägsnar oss lite här. Så vi svänger under här, vi gör så där och så stänger vi av den där. Så, bra. Men nu, vänta, jag ska...
Okej hörni, jag bytte server för att det var ingen annan brandman där, alltså på den servern. Och då, man måste vara minst två personer för att man ska kunna ja, ha det. Så jag sätter igång ficklampan, ögonsköld, mask, en sån där, ja, grej. Och så tar jag inte bort mina hattar. Och så tycker jag vi kan köra med min ambulans istället. Nej, det gör vi inte. Vi kör. Jag ska bara visa er hur det funkar. Så vi tar fram den där. Så. Hallå? Vill jag hoppa in? Va? Hallå? Åh, herregud. Ja, men så kan det gå. Ja. Tror jag ska sätta på mig min gear igen. Så. Ska sätta på den. Så. Och så sätter vi på, tar fram min Jenner track. Åh, oh, herregud. Jag dör. Du kan väl inte spåna din bil på min heller? Min bil åkte rakt igenom världen. Är det här? Oh, nu måste vi göra allt det här. Vi sätter bara på så här då. Och så bara gör vi så här. Där. Och så spånar vi min bil nu. För det funkade ju inte, uppenbarligen. Här. Okej, så ska vi se hur den här funkar nu då. Så. Jag tycker brandman är det roligaste jobbet att köra. Men vi kan ju som sagt använda stegen här. Och trycker jag deploy letter, då åker de här ut. Då kan jag trycka upp. Så, och så kan jag här ner den också. Så, men jag trycker upp och så kan jag vrida den. Höger och vänster. Nu så är de i fel ordning, jag vet. Vi säger att jag vill upp där. Och då ska vi... Okej, vänta, vänta. Resetta. För nu har det... Blivit eld vid sjukhuset. Vet ni vad, jag gör så här. Så, hejdå. Och så spånar vi den. Och så spånar vi den. Och så drar vi! Den här är lite bättre om man ska vara så. Och nu är det ändå en brand vid sjukhuset. Så... Ja. Varning, varning. Här kommer ambulansen. Som även är en brandbil och ska släcka den här elden här. Jag ska förbi den för jag är snart. Ja, min bil tog lite skada där. Och så är jag så dum som vanligt. Så bara... bra, och så tar jag min firehose. Okej, jag tror att vi kan klara det här. Som att, ja. Släck elden. Oh, okej. Okay. Nu skickar vi... Peter skickar något för mig. Vänta. Du får vänta, Peter. Det är eld här. Det kallas eld. Okej. Okay. Det är släckt. Det är helt släckt. Så då hoppar vi in här. Ja, ni såg i alla fall hur stegen fungerade där. Vi åker tillbaka till... brandstationen. Jag körde mot rött, men det får jag. För jag är bäst. Men jag vill undvika stan för där är så mycket trafik. Så det tar bara 100 miljarder år. Så. Ja. Här förresten. Eller nej, det där kan vi spara till en annan video. Men det tycker jag vi ska göra. Det var ingenting om den där toolstoren där. Absolutely not.
Men vi åker tillbaka till brandstationen tycker jag. Så. Här och så sätter vi på blinkersen så de vet att vi ska hit, inte för att vara där, men det kan vi göra ändå. Och stänger jag av den. Ska bara parkera fint. Så. Det var snyggt, eller hur? Hej. Okej, hörni, nu så I am back here. Jag tycker vi får runt och patrullera lite här. Sen säger ni, oj, nu har jag min mer än... Alltså jag tankar jätteofta i det här spelet. Because why not? Det är billigt. Och det är jättebilligt också, så... Ja. Ser du, 25... Hade inte kostat någonting om jag hade fyllt. Hallå? Nu har jag satt på passagerarsidan. Så. Ja, det där är en som för. Vi kollar på vår MDT mobile data terminal. Så. Inget. Location, nej. Nej, inget sånt. Så, oj, ja, jag har bra. Ja. Om de hade tagit kort på mig där då. Då du. Vänta. Vad har jag satt på mig? Location at spawn. Okej, där var han. Så. Och så healar vi honom. Du okej? Okay? Skynda, skynda, skynda. Skynda. Han blir ju beskjuten. Som tur är så kan inte jag ta någon skada av det. För jag är brandman, då kan man inte ta skada av pistolskotten. Men... Ja, han tog ännu mer skada där. Och då kan han få lägga sig här i sjukhussängen. Så kan man gå. Ja, så då healas han. Så. Men jag tror jag ska gå tillbaka och heala de där tjuvarna. För alltså. De är också människor. Min leg. Vänta, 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 vänta. Har inte du fullt liv, hörru? Nej, bra, gå in där. Nu måste vi tillbaka till den där tjuvarna och då har jag ändå på sirenerna för att det är ett nödläge. De har förlorat sitt liv, de har blivit skjutna. Så jag tycker att, alltså de är tjuvar men de är ändå lika mycket värda som både du och jag. Så... Därför ska jag kalla på min... Jag gör så här och så går jag till dirt och så skriver jag. Jag behöver backup. Tack. Så hoppas vi att det kommer. Det var dumt. Så! Och så kan vi stänga av det där. Den där bilen, den kommer nog inte gå att köra på ett tag. Jag kör inte mot rött. Eller kanske gjorde, jag vet inte. Ja, men... Vi åker runt och patrullerar mer då. Gör inte så där. I'm in. Jag såg inte att det där. Det är något som brinner.
Nej, inte nu. Du får gå av där. Du får faktiskt gå av där själv. För att det brinner vid farmsen. Nu kör det in där, för jag är smart. Men det brinner faktiskt och jag tänker inte låta något brinna ner. Inte idag. Varför är det brinner då? Där, jag ser röken. Det var tusen brand. Ja, det brinner inuti huset. Okej, firehouse, enter. Där är elden. Spruta in. Okej. Ja, det brann faktiskt här inne. Det gjorde det. Hörni, jag tror att jag tar och... Jag måste göra så här och så till elden. Backup. Vänta, är jag nära civilian spawn? Hur kunde jag missa den där? Så. Vart är civilian spawn här? Du köper det där huset, gör det du. Okej. Nu kan vi åka till polisstationen. Civilians spawn. Alltså här är ju county jail. Så. Hej då. Jag väntar på min tur. That's life. Då kan vi åka. Då får vi väl ta och patrullera lite mer. Nej, nu åker jag inte. Hej då. Ja, hörni, vi ses när det kommer något nytt. Så, ja. Okej, hörni, där fick ni något nytt. Där fick vi något nytt. Kanske Metro Police Office. Mot polisgrej samma sak då. Vi kunde ha skrivit backup. Då hade vi fått veta det direkt, men icke sa ni icke. Okej, vänta. Medicinväskan. Jag ska hila. Så! Vad? Cars on fire? Det är ingen bil som brinner. Vänta. Så, det är inte här! Det är inte här. Det är ju här borta. Här är det ju. Släck elden! Okej. Ja. Då gör jag så här. Right. Backup. Så. Och så går vi in på elden nu. Var det inte min bil som gick? Vad bra! Hörni, nu har vi kört i 20 minuter.
för sen. Ja, nu har vi kört med 20 minuter. Så jag tror att det får bli slutet för dagens video. Så tack för att ni har kollat på det var kul. Om ni är det så glöm inte bort att ge en like på den här videon. Och prenumerera så att ni inte missar när jag lägger upp fler videos. Och så, ja, prenumerera kommer ju här i endscreenen. Som borde komma snart, eller så har den redan kommit. Ja, jag vet inte. Men, boo! Jag vill ha ett bra avslut där. Kolla mitt bästa avslut någonsin. Nej. Ja. Men tills nästa gång. Det är jag som är Mackan. Och. Hejdå. Okej. Nej. Vi vill rycka. Släkt. Alltså.